Hallå där. Varmt välkommen till ett nytt avsnitt ifrån Anders förråd. Ja, idag så ska vi ta och briggsa lite granna. Och inte på vilken maskin som helst, utan en maskin av rang alltså. Det här, det är en Stiga Pro 48. Och på här så sitter det ju min favoritmotor, en Briggs 4-hästare modell Classic ifrån 1989. Och Stiga Pro 48, ja, enligt mig, tveklöst en av de bästa, ja, ska jag säga, gräsklipparna som har gjort topp 3. Tveklöst så är det så. Det här, det är en riktig pansarvagn. Och den här maskinen och den här motorn, det var den som vi faktiskt, vi gjorde ordning den, totalrenoverade den i totalt 6 avsnitt. Och det finns en spellista kring den här motorn. Jag kommer att länka till den på slutet. Men nu har maskinen kommit tillbaka här till förrådet för att den har, ja, den har en del krämper. Ja, felbeskrivningen som jag har fått till mig, det är bara att maskinen, det verkar inte må så bra. Och vad det nu innebär, ja, det får vi ta och luska lite granna och ta reda på. Men jag märkte 2 grejer egentligen från det att jag tog maskinen från garaget in hit till förrådet. För jag tänkte att jag ska ta liksom och blåsa av den från gräs och sånt innan jag tar in den här. För det låg ju, ja, det låg ju en halv soptipp eller gräsmatta runt här och under till. Och det första som jag noterade, det var faktiskt att motorn, den sitter löst. Så den var som en maracas. Och det kan vi höra här om vi, den gungar liksom lite fram och tillbaka. Och det kan ju bero på 2 grejer egentligen. Ja, det ena, det är bara att skruvarna har liksom skakat upp lite grann när man har kört med den. Och det andra, det är ju, ja, tyvärr att man kanske har tjongat i någonting riktigt hårt då, så att maskinen liksom har stannat av tvärt. Då kan man få det här att det tyvärr lossnar. Och det andra som jag noterade då, det var att jag tänkte att jag gör rent den under till. Och under här satt ju, ja, en kombination av både lera och gräs. Och det var ju fullt med mögel och annat här. Så att här ska man ju ta för vana på sin maskin och göra rent den under. Nu har ju den här aluminiumdäck. Men har man till exempel en Stiga eller någonting som har stål, så kommer det att rosta på nolltid. Och när jag hade gjort rent den här så noterade jag hur kniven såg ut. Så att, ja, låt oss ta och titta lite närmare här på kniven. Ja, tittar man lite närmare här på kniven så ser man ju att här har det ju hänt någonting. Hela bladet här är ju liksom slaget inåt. Och det funkar ju som så att här på varje sida kan man så sitter de här ytterbladen här, de är lösa om man säger så. Det sitter en liten urgröpning här, en liten fnutt på bladet här. Och på själva, ja, den här delen av kniven så sitter en ingröpning då. Så fnutten här ska in i ingröpningen och sen så drar man då åt med en skruv här. Och det här, det är en säkerhetsfunktion. Och det fungerar så att när man kör på någonting, då ska kniven då liksom ge sig istället för att vitala delar inne i motorn ska gå sönder. Så släpper den här då ifrån sin, ja, sitt fäste här, eller fnutten liksom ploppar ur då. Och maskinen då liksom stannar av tvärt. Och man räddar så sett de inre vitala delarna. Och nu har jag inget belägg för detta, men jag tror att det är det som har hänt här. Maskinen, den har tjongat i någonting riktigt, riktigt hårt. Så att den här har då släppt här. Och det är även därför som motorn är liksom lös här då. Så att det första vi ska göra, vi ska ta loss kniven här. Och så ska vi se om vi kan justera tillbaka detta. Det jag gjorde här också, det var att jag lossade den skruv och mutter här som sitter och håller själva, ja, bladdelen här om man säger så. Så att, och det vi kan se här på, det är ju dels att det är märken här. Så att den har ju då tryckts in över här. Och förmodligen så är det den delen som är här. Här har den fått sig en kyss av rang. Och den ska ju då sitta
Här har man ju då hålet i kniven och sen så är det då en urgröp eller en fnutt här kan man säga då. Så att den ska ju då ligga i där då. Och sen om man tyvärr då råkar och tjonga i någonting, ja, då ska ju den här ge sig då, vilket den har gjort här. Men jag tänker som så här att vi återanvänder kniven här nu för att liksom bara se om vi kan få maskinen och snurra igång här sen. Men jag misstänker att vi får titta på några andra punkter också. Så att jag bryr mig inte om att slipa upp det här nu, utan jag bara sätter tillbaka den här i hålet där. Och sen så drar jag åt det här. Och så ska vi montera tillbaka kniven igen. Och sen så tar vi nästa steg och tittar på de andra säkerhetsdetaljerna. Det jag tittar på här också, det är den sidan som är frisk om man säger så. Om man tittar på den så går den liksom, ja, den går ju rakt här hela vägen. Men tittar man på den sidan som är skadad om man säger så, då kan man ju se om vi vänder på den. Så, då kan man se här att den går rakt först och sen så liksom sticker den ju uppåt här då, vilket här har den förmodligen touchat i någonting kraftigt och sen då så har det här slagits av det här då och satt sig. Nästa grej som vi ska ta och kolla upp här, det är svängdjurskilen. Och återigen, jag har inget belägg för att den här maskinen har tjongat i någonting. Men att döma de här grejerna som jag har sett så är sannolikheten ganska stor. Och den första säkerhetsdetaljen, det är ju då på kniven, på den här modellen, att den ger sig. Den andra säkerhetsdetaljen, det är inne i motorn eller på svänghjulet och svängljuskilen. För det funkar ju som så att när man ut och kör och man tjongar i någonting och maskinen stannar tvärt, så har ju svänghjulet, det har ju fortfarande moment. Vilket gör det att svängljuskilen, istället för att någonting då går sönder in i motorn, så offrar sig då svängljuskilen som är i aluminiumet. Och maskinen stannar av, svänghjulet fortsätter fram lite grann då, så att kilen klyvs, svänghjulet fortsätter fram och sen då stannar av. Och när svängdjurskilen är klyven, då kan man få egentligen tre symptom kan man säga. Det första, det är att maskinen inte startar alls. Det andra, det är att maskinen startar men att den går väldigt, väldigt ojämnt. Och den tredje, det är att maskinen baktänder. Och det är riktigt, riktigt otrevligt. Och man har gnista på maskinen även om svängdjurskilen är klyven. För gnistan kommer ju varje gång som magneterna passerar spolen. Det är ju bara det att gnistan kommer ju inte vid rätt tidpunkt. Så om man har en maskin där man har gnista men att maskinen inte startar, då ska man alltid kolla till svängdjurskilen. Viktigt här att om du har en maskin som har studsat i någonting, stannat av tvärt, prova inte att starta maskinen igen, utan i alla fall ta det väldigt, väldigt försiktigt. För det här med att maskinen baktänder, det är oerhörda krafter och det kan snärta en kraftigt över underarmarna och även göra att man borde få stora problem med händer och nävar. Så att iaktta stor försiktighet om man vet med sig att man har tjongat i någonting. Men vi ska börja med att dra åt motorn här och sen så ska vi ta och lossa kåporna och även muttern här till svänghjulet. Så, då har jag dratt åt motorn. Det sitter tre skruvar totalt. Två här i framkant och så sitter en in här under kan man säga tanken här och så ner genom kåpan då. Och det vi ska göra nu, det är att lossa på fläckkåpan eller toppkåpan här. Sitter fast med tre skruv. Det är två här i framkant och en i bakkant. Men det vi får göra här, det är att skruven här på den här sidan, den sitter fast här bakom starten. Så att vi får lossa på starten här ifrån sidan för att kunna komma åt den skruven. Och anledningen till att vi har en påse här, det är att det är E10 i den här maskinen. Och det stinker ju vidvärdigt. Så att jag satte på en påse här bara tillfälligt. Att jag inte skulle
svimma av ångorna ifrån det här. Låt oss börja med att lossa på starten här. Vi tar luftfiltret här det första så kan vi kontrollera det samtidigt. Bara en skruv här i mitten så får man upp hela luftfilterhuset här. Så. Nej men gud. Nej men det är inte sant alltså. Låt oss kolla lite närmare här. Ja, kolla här vet du. Det här har jag faktiskt aldrig varit med om. Här sitter ju, regulatorn kommer ju från motorn mekaniskt. Sitter fast i det här. Ja, regulatorlänken här om man säger då. Ena sidan sitter fast här i regulatorstaget. Och den andra skulle sitta fast här i förgasaren för att kunna reglera hastigheten då. Men den är ju helt lös härifrån. Den sitter inte ens fast där i. Det andra jag noterar här. Det är det att regulatorfjädern sitter dessutom fel. Det är ju så att i den änden som är här mot gasen så ska ju fjädern ligga lodrätt. Och här i denna änden så ska den vara vågrätt. Så även om vi fixar till det här så kommer inte maskinen att regulera rätt. Eftersom att den här fjädern kommer hela tiden att ligga i spänst. Eftersom att den sitter fel. Så att den här maskinen den ligger ju här liksom bara och ja, jag fattar inte hur den har kunnat gå. Eller om den har gått. Det är en bra fråga. Men det här får vi också ta och fixa till sen. Starten här i framkant. 11 hylsa bara. Det är ju tum här men det går fint här med 11 hylsa. Och sen den lite större varianten här till förgasaren. Halvtum eller 13 hylsa. Funkar fint här. Så och sen bara ut med starten. Och den sitter ju här. Det är ju en distans här kan man säga då. Och så är den lite distans även här på tanken. Och den ska då in bakom och ligga som en distans mellan tank och motor. Och sen kommer vi åt skruven som sitter här och håller fläckkåpan. Sitter här. Så det är en här på ena sidan, en på den andra. Och sen en här i bakkant. Så kan vi dra allt det här rätt upp. Innan vi kan ta fläckkåpan här så får vi också ta loss de här två plåtskruvarna här. Som trycker ner oljestickan. Man kan ju ta upp det här även med oljestickan på. Men jag brukar försöka undvika det. Så det blir lättare att jobba utan den. Så två stycken plåtskruvar här. Bara en på varje sida. Och sen är det bara att dra den här åt sidan lite grann utåt här. Så. Sidan med den. Sen ska det bara vara att ta det här rätt upp. Så. Nästa steg här, det blir till att lossa på det här skyddet som är här. Det sitter fast med tre stycken kvartsskruvar här. Och så är det en liten sån här gummifattning här emellan. För att det här ska ja, vara lite mjukare här mot svängdjuret. Så man bara... De tar man bara och lossar alla tre här. Och här får man vara lite försiktig. För de här de har en förmåga att ja, sätta sig i aluminium när det är så här små. Så att man får vara lite försiktig när man går på dem här. Annars så skjuvas de lätt av har jag märkt. Jag lägger dem i där. Och för att kontrollera svänghjulkilen så behöver man inte ta loss svänghjulet. Utan det räcker med att man tar loss... mutten här, då kommer man lätt att kunna se om kylen den är klyven. Och här är det också någon form av tum, men här passar hylsa 24, passar klockrent här. Och här är ju absolut smidigast om man har en mutterknackare, då får man loss det här smidigt. Annars så får man ju bara ta någon spärrskaft eller någonting här och liksom knacka lite gärna på. Viktigt bara att man fixerar svänghjulet på något sätt. Jag har sett varianter där man sätter in någonting här emellan de här flänsarna. Och ja, nej, det blir inget bra för att då går de här flänsarna väldigt lätt av. Och så får man obalans och annat. Så att en mutterknackare här är kanon. Ja, det jag noterar här när jag är här och kollar det är ju det att den här tändspolen den är ju oerhört rostig alltså. Jag har nog sällan skådat en sån rostig tändspole. Så jag tänker att den här ska vi ta och fixa till och bara putsa upp lite grann. För risken är här sen att det här ligger och ärgar och rostar här. Och sen så tappar detta kontakt då med jord och så går inte maskinen och starta. Så att det jag gör här är att jag tar bort magneterna bara. För annars har man dessa framför den här när man lossar.
suger det sig fast här. Och då blir det riktigt bökigt att få loss. Så bort med magneterna där. Och sen är det två stycken skruv här bara. Det är hylsa 8 på de här. De sitter ofta med kvartsskruv faktiskt. Så jag bara lossar dem här. Och så drar vi allting bakåt här sen. Så. Där kommer den. Så tar jag loss den från tändstiftet där. Och sen i underkant här då. Så sitter jordkabeln här då. Som går till dödan om man säger så. Så jag tar loss den också där. Och det jag kommer göra här nu. Det är att jag kommer att slipa det här med en smärjeduk Kon 150. Jag slipar alla ytorna här. Även här framme. Och även den elektroniska delen här. Och lika så på undersidan. Och sen så kollar jag också här på magneterna. De kan vara rostiga. Det påverkar inte gnistan. Men jag brukar alltid ta för vana och göra rent de här. Så att jag smörjer upp det här. Ska vi ta och smacka tillbaka det här sen. Så, då har jag slipat av spolen här på båda sidorna. Och jag tog även de här två, om man säger, här som spolen ska sitta emot. Här är gött att bara ta smörjlukan också och gå över det här så man har en fin yta här på aluminiumen här. Innan vi smakar tillbaka den här ska vi göra ett par grejer som jag alltid tar för vana att göra när jag har ner det här så här. Det första det är att känna över de här två skruvarna här som håller insuget mot blocket. Det är två stycken små kvartsskruvar och de har alltid en förmåga med tiden att lossna lite grann. Och då ligger det och drar tjuvluft här emellan block och insug. Maskinen den får för mager blandning och börjar gunga och gå dåligt. Så här lägger man bara lite tryck på tassen. Här behöver man absolut inte ta i. Man känner om de här sätter sig. Och det gjorde de här. De var lite lösa. Och framförallt också på en sån här maskin som är nyrenoverad. Då kan man behöva gå och känna över det här lite då och då. Tills packningen har satt sig. Bara lite tryck på tassen så blir det kanon. Det andra som jag känner över det är topplocksbultarna. De har alltid en förmåga här på högersidan att sträcka sig lite grann när det blir varmt och kallt om vartannat här vid avgas. Och de ska ha 16 Nm. Har man inte tillgång till det så vanlig spärrskaft bara. Och så går man och lägger lite tryck på tassen. Man känner om det här sätter sig. Och här finns också ett speciellt återdragningsmoment eller följd. Men går man bara korsvis här så funkar det fint. Bara lite tryck på tassen så känner man om de här behöver lite tryck. Jajamän. Framförallt här kring avgas brukar de sträcka sig. Så, då tar vi spolen här. Sätter tillbaka den först här på undersidan. Och vilket håll ska spolen sitta på? Oftast så står det på. Nu kan man inte se det här, för kameran kan inte fånga det, men det står this side out. Och på andra sidan här så står det cylinder side. Men jag brukar alltid ta för vana att jordkabeln eller kontakten här ska alltid sitta ner mot motorn. Så jag trycker tillbaka den bara i där, så. Och sen så skruvar jag ner de här skruvarna lagom. Jag drar spolen bakåt och sen så drar jag ner de här lite lagom bara. Så ska vi ta fram magneterna sen och sätta avståndet. Så, sen så tar vi fram magneterna och lägger den där. Och avståndet här mellan spolen och svänghjul, det ska vara 0,15 till 0,25 mm. Använder man utav ett sånt här kort som man får med när man köper en ny tändspole. Det är där 21. Det här är 0,25 mm. Här funkar det fint med att vika ett A4-papper dubbel till exempel eller ett spelkort funkar kanon här också. Så länge man ligger någonstans, det funkar säkert med 0,30 och även lite större tror jag. Det är inte blodnoga, men runt 0,25 är kanon. Så bara ner med den däremellan. Och sen lossar vi bara på skruvarna här. Då kommer vi höra hur det här liksom suger sig fast emot magneten. Tjoff, där ja. Litet lätt tryck här bara i bakkant. Och sen så drar man åt. Och det här behöver man inte dra blodhårt. För det här, det är små gänger i aluminium. Och de här vill man inte att de ska gå. För då får man stora problem. Så att litet lätt tryck på tassen bara här. Så blir det kanon. Så, sen bara skruva fram. Och sen brukar jag gå ett par varv så här. Så man känner att allting liksom spinner fint. Det här, det känns kanon.
Då ska vi ta och fixa till regulatorn här och regulatorfjädern. Och vi får ju ta loss alltihopa här för att kunna så att säga vinkla upp för gasen och få in den här i sitt spår. Så det första jag lossar på, det är skruven här borta till regulator, den mekaniska regulatorn in i motorn här. Så, där kommer den upp. Och i underkant här, det kan vara svårt att se, det sitter en bricka här nere. Så den får vi hålla lite koll på. Och sen bara upp här med skruven. Sådär. Sen så lossar vi på den som sitter i bakkant. Och det är 11s hylsa på den. Så lossnar den fint. Och sen så kan vi dra förgasaren här rätt ut. Ja, det jag noterar här, det är faktiskt att regulatorfjädern sitter rätt. Det såg så konstigt ut bara innan när den var lite vriden här. Men när vi fick loss allting så ploppar den här i rätt läge. Och det viktigaste här, det är att i den här änden vid gasen här så är den lodrätt på ögeland. Och här borta så är den vågrätt. Får man det här fel då så ligger det här i spänst och så regulerar inte den här rätt. Men det här, det ser helt korrekt ut. Så att jag börjar här med att jag sätter in den tillbaka i den delen som är där. Uppe i regulatorarmen. Och så ska vi ta andra änden här på förgasaren. Så, nu ska vi dit med förgasaren. Och jag börjar här med att jag liksom vinklar upp den så att jag får in den i S-låsningen. Sen så kan vi trycka allting på plats. Och här inne på O-ringen så har jag oljat den med lite vanlig motorolja. Dels så skonar man O-ringen och även här vid montaget så går det lättare. Jag la även lite på insuget. Så att jag börjar med att jag håller ut regulatorlänken och så tar jag den då från sidan in i S-låsningen och in i det hålet som är där. Så jag börjar med att föra in den. Så där. Och sen då, ja, det här blir svårt att visa. Nu här borta sitter ju då länken till regulatorn och då ska det in en bricka här i underkant och sen så ska skruven igenom. Och det här, det är lite småpilligt, men man får lägga dit brickan först. Sen ta skruven igenom och sen skruva fast den lite lätt bara så att den liksom sitter. Sen så kan man trycka allting på plats. Och så bara rikta in. Så, sen bara rikta upp allting. Och så trycka det här på plats. Och sen tänker jag att vi sätter fast skruven här i bakkant direkt så att den får stöttning. Så tryck på bara in med allt. Och sen dit med skruven här i bakkant. Den här skruven här i bakkant, den är inte original utan det här är något hittepå här, eftermarknad. Men ja, den funkar. Jag drar åt den här så där. Och sen så drar jag åt den här till regulatorn och där är det hylsa 8. Så ja, nu kan vi se att allting regulerar rätt här. Vi spänner upp gasen, då går gasspelet upp här mot max. Och sen ligger då regulatorn inne i motorn här och försöker trycka ner motorn mot tomgång. Och när de trycker på regulatorn och spänsten i fjädern hamnar i jämvikt, då har vi den regulerade hastigheten. Nu så funkar det här. Så nu tar vi kåpan. Ner med den bara. Här kan man säga, här sitter en kant här. Och kåpan ska ligga på utsidan utav den kanten. Så bara ner med den. Samma sak här borta. Här sitter ju, man säger då, plåten som styr luften. Går ner här. Alltså svänghjul suger in luft för att kyla. Trycker ner det på flänsarna och sen ut på andra sidan. Här sitter det en plåt. Och den plåten, den ska vara här på insidan utav fläckkåpan. Det är lätt att man får den här på utsidan. Men då sitter den fel. Här är också urgröpning för insugsröret. Då vet man att man är hyfsat rätt. Så tar vi starten in här bara bakom den lilla distansen som är där. In med den där. Och sen tar vi då den långa skruven.
med halvtum eller 13 sylsa. Nej, fel. Sen här i framkant så kommer då, man kan säga att det är samma gänga på den här som de övriga som håller fläckkåpan. Men den här, den är något längre. Så bara in med den här underkant här i framkant. Och så drar man åt i halt. Sådär. Ja, lite lagom. Det sista vi tar här, det är plåtskruvarna här till oljepåfyllningen eller oljestickan. Och här är ett tips att man trycker ner den här lite grann innan man drar åt. För att här nere sitter nämligen en O-ring som ligger här nere och tätar mellan block och sticka. Och det är för vevhusventilationen så att den håller tätt. Om det är så att den här inte håller tätt här, ja, då kommer inte motorn att jobba med tryck och vakuum. Vilket gör det att oljan kan pressas ut i packningar även upp förbi ringarna faktiskt. Och maskinen den kan ryka. Så att jag trycker ner den här ganska hårt. Och sen så drar jag åt skruvarna här. Då ska vi strax ta och provstarta maskinen. Men lite kort kring de här vertikalstarterna och ett tips från min sida. Den funkar ju så att när man drar här i snöret så åker det upp ett linhjul här inne. Och grabbar då tag i tänderna här på starthjulet. Och sen så spinner ju då maskinen igång. När maskinen spinner igång så åker det här linhjulet ner igen till sin startposition under svänghjulet. Och de här linhjulen, de är ganska svåra att få tag på. Man får importera dem ofta ifrån eBay i USA. Och ett tips för att skona de här, det är det att man inte drar fullt från start. För om vi hör här så kan vi höra att här är liksom när den, där åker den upp och där har den grabbat tag. Och när man drar fullt här från start, ja, då flyger det här upp med en våldsam fart. Försöker att grabba tag i tänderna då, samtidigt som det är fullt moment framåt. Så ett tips för att skona den här tandraden här på linhjulet, det är att man först drar långsamt upp tills man känner att den har grabbat tag. Sen så kan man ge den fullt knyck. Och samma om man har en nyare maskin, om man säger så, där startanordningen sitter på insidan här och grabbar tag i svänghjulet. Likadant där. Då går det oftast ut två stycken pigga så här. Så att man drar långsamt i snöret tills man känner att sakerna liksom har hakat i. Sen så kan man ge en bra liten knyck. Det är ett hett tips för att skona startanordningarna. Så, då ska vi se här. Ett tips här på de här Pulsa jetförgasarna med autochoke, det är det att de vill inte ha full gas oftast när de ska startas, för då blir det för mycket för dem med både full gas och choke. Så har du problem att starta din sån här maskin, sätt den på typ kvartsgas eller någonting och prova att starta. Då brukar det gå lättare. Då ska vi se, kvartsgas där. Och så känner jag motståndet här innan jag drar. Smack på mack. Den satt den. Maskinen, den går riktigt, riktigt gött alltså. Precis som en gammal god Briggs ska göra. Jämna, fina varvtal och tomgången. Den ligger bara så där gött och spinner som en katt. Det här, det är fantastiska maskiner. Jag har sagt det för och säger det igen att kvaliteten på de här tidiga Briggs ifrån 80-talet och 70 och 60 och så. Ja, den är helt oslagbar alltså.
Och har du en sån här maskin eller kommer du över den, vårda den, ge den lite kärlek och omsorg, så kan jag garantera att den kommer att ge dig det tiofaldiga tillbaka. Det här, det är kanonmaskiner, verkligen. Och det som jag kommer göra på den här maskinen nu, det är att jag kommer att byta knivfästet och kniven och sätta på en vanlig, om man säger, mulchingkniv då, där man har allt i ett stycke. Jag kommer att beställa Klippos knivfäste och Klippos eftermarknadskniv, kan man säga då. Bredden på klippdäcket här, det är ju detsamma. Och diametern på utgående axel här, ja, de här sitter ju också på Klippomodeller, så att det är samma. Så att de passar rätt på. Det kan hända att klipphöjden kanske blir något annorlunda. Men det får man ju bara justera här. Man har ju fem olika steg då. Så det kan hända att man får justera något här för att få den höjden som man vill ha. Men då har man i alla fall en solid kniv då. Utan de här flärparna på. I övrigt så är maskinen redo för att gå ut och jobba här igen. Så att det här, det får avsluta klippet kring den här Stiga Pro 48 med allt ifrån kontroll av kniv, justering av länk till regulatorn och lite annat smått och gott. Gillar du det här så ge mig jättegärna en tumme upp. Kommentarer, tankar, egna erfarenheter och idéer delar de mera gärna här nedan. Men tills nästa gång. Och tills vi har något nytt objekt att fixa och trixa med, så säger jag stort tack för att ni har tittat. Och tills dess, ha det riktigt gött nu. Ha det bra. Hej då.